Dags för straffet. Nu ska varje lag få 3 frågor var och det gäller att svara rätt. För rätt svar ger 1 poäng. Oj, just det, jag glömde nästan bort en liten detalj. Svarar man fel, då får man en stöt. Alltså fel, otydligt eller inte alls. Då händer alltså det här. Eller hur, Edvin Edblom? Kul! Vad kul vi ska ha det. Toppen! Och i det här programmet pratar vi ju en... Det slutade ju aldrig. Gör det ont? Vad hemskt. Mår du bra? Nej. Nej, toppen, då går vi vidare. Och i det här programmet pratar vi en hel del om fake news. Och många sådana, de härstammar ju från USA. Därför kommer nu 6 frågor om Amerikat. Oj! Nej, gud, nu är det USA. Nej, men nu snackar vi det. Tusse och Edvin, hur många stjärnor finns i USAs flagga? Oj. En för varje stat. 50. 50. Eller? 50. 50! Men varför har man något 50? 50. Jag har också 50! Ni svarar 50. 50 är rätt svar. Ja! Yes! Ja! Jag vill inte störa. Jag tror det är Friends. Carolina och Edvin, Ja. vilket decennium är Joe Biden född? Åh, herre Jesus. 40-tal. Nej, tidigare. Jag är 40. Okej, jag är 40. Han är gammal. 40. Ja. 40-tal. Ja. Ni säger 40-tal. Ja. imponerande, det är 1940-talet! Wow. Herre Jesus. Du räddade oss. Alltså, så skönt. Vad tror du? 30? Tusse, Edvin, nej du kan inte fuska, vi har allting på film. Vad sysslar du med? Vad skulle han göra? Tusse och Edvin, vem var president först? George Washington eller Abraham Lincoln? Ja, det. Jo, det. Okej. Varför blev jag bara nervös? George Washington. Ert svar? George Washington. Gud, imponerande, det var George Washington. Ja, jag vet. Jag Jag har ont i ansiktet. Alltså, det är... Carolina och Edvin, Ja. är USA större än Kina sett till ytan? Oj. Ja. Ja. Nej. Jo. nej. Ni svarar, ni svarar, Okej. ni svarar. Ja. Ja. Det är sant! Rätt! Imponerande! Tusse och Edvin! Jag tänkte vi tar det tillsammans. Jag känner det. Vi kommer få starten. Vilket århundrade grundades USA? Vilket århundrade räknar man? 17. Hur räknar man? Om det blir, alltså... 1700. De fixar. Ert svar? Nej. 1700. 1700. 1700 är rätt svar! Otroligt imponerande! Jag vill inte få Vilka pålästa ungdomar! Carolina och Edvin, Ja. vilken slags himlakropp nämns i titeln på USAs nationalsång? Va? Vad betyder det? Himlakropp. Hur kan du säga så? On the land of the Svaret. free. Ert svar? Jag bjuder på en stöt. Svar är alltså stjärna och ni är bäst! Ja! Det kommer jag säga till alla. Nu ska vi ta fram en riktig gammal goding ur internetgarderoben. 2015 pratade vi alla om en klänning. Nej, inte Sofias brudklänning. Den var alla överens om var toppenfin. Den här blåsan var folk inte alls överens om. Det hela började med att en skotsk sångerska publicerade en bild föreställande en randig klänning. Och stor förvirring uppstod. Hela världen tycktes delas in i 2 läger. Vissa såg en blåsvart klänning och vissa såg en guldvit klänning. Hur kunde det bli så här? Var det ljuset? Berodde det på ifall man var morgon- eller kvällsmänniska? Hade den ena sidan defekta ögon? Ja, forskarna slogs om vem som hade den konstigaste teorin. Men de slog inte så hårt, för de var ju forskare. Men dags för er att bekänna färg. Vilken kulörkombination var egentligen den riktiga? Den här viralmackan från 2015 kommer vi ju alla ihåg. Tusse och Edvin, minns ni det här? Ja. Var ni födda då, höll jag på att säga. Det är ju som en barnfödda. I våra dagar. Men hur gamla var ni? Men på våran tid, då var det största som hade hänt. Liksom. På våran tid. Vilken färg ser ni? Jag ser blåsvart. Jag ser ju guldvit.
Faktiskt. Carolina och Edvin, vilken färg ser ni? Blåsvart. Ja, båda två. men den är vit och guld. Men hur kan du se vitt och guld? Men Tusse och Edvin, vilken färg har den då egentligen? Alltså den riktiga färgen, inte som ni ser. Hur kan du se vitt och guld för det första? Jag har ögonen öppna, eller vadå? Nej, men ser du? Men jag har ju fått höra att det är någonting med ljuset. Ser du det på båda? Ja, nej. Eller? Jo. Och där är den riktiga klänningen? Ja. Så den är blåsvart? Ja, blåsvart. Så ni svarar blåsvart. Ja. Carolina och Edvin, vad svarar ni? Blåsvart. Nej, men. Det var copycat. Får jag fråga en grej? Det får absolut göra. Skrik högt. Vilken färg har klänningen till vänster? Blåsvart! Blåsvart. Va? Jag älskar att det bara var din kusin som svarade. Okej, då svarar ni alltså båda lagen blåsvart. Stämmer detta? Ja. Yes. Jag ser ju guldvit. Tack. Och jag kan faktiskt avslöja att färgen på den riktiga klänningen, den är blåsvart. Jarra! Gud, vilken tur. Inget annat. Varför folk ser olika, det vet man faktiskt inte. Men en idé det är att hjärnan, när den ska tolka olika synintryck, försöker väga upp för hur ljuset faller på klänningen. Därför ser man olika. Puss och kram, Anders Hansen. Otroligt. Ja. Verkligen. Edvin, har du haft någon spektakulär outfit på dig någon gång? Ja. Ja, men det har jag ju. Ja. Absolut. Ja. Men jag tror du har haft mer spektakulärt. Nej, det tror jag inte. Ja, men genom 2005. Ja, Då var det jävla spektakulärt. ja, det var spektakulärt Ja. på den tiden. Ja. Och det var härligt. Ja, det var andra tider. Ja, det var andra tider. 2005. 2005. Då var ni tvåa. Jag var två. Precis. Ja. Ja. Två, ja. Det är fortfarande tvåa. Edvin, vad minns du för klädesplagg ur din historia? Nej, men jag kom till världen i en väldigt spektakulär dress. Min birthday suit. Ja. Är den blåsvart? Ja. Eller vit och Den var någonstans blåsvart. Det var en otrolig kulör. Ja. Tack för den synen. Apropå färger, vilka färger är det i regnbågsflaggan, även kallad Pride-flaggan? Carolina och Edvin. Blå. Som bög borde man veta. Och som böglabber. Ja, exakt, borde man ju verkligen. veta detta. Blå, Blå-gul. blå, gul, Grön. röd, lila, Grön, orange. röd, lila, Oj, alltså nu blir det Är så det många orange? färger. Det är orange. orange. Du That's ser det. it. Och That's it. Orange. Det var That's it. rosa Tack. förut men har tagits bort. Ja. Snälla. Tusse och Edvin. Vad sa de? Ja, okej, vänta. Är det samma som i alltså, riktiga regnbågen, tror du? Nu vet jag. För då är det ju röd, Röd, orange, röd, gul, Gul. orange, gul, blå, blå. Sa vi gul? indigo, violett. Det var Indigo, väldigt specifikt. Ja, men det är ju Du så här behöver inte lila. riska, Lila. du behöver inte riska så. Okej, lila. Lila. Tusen tack. Magenta. Tack för era svar. Då tycker jag att vi tar och tittar på flaggan. Ja, det gör vi. Som vi ser, Nej! Edvin och Carolina, ni svarade blå. Blå är där. Ja. Gult är där. Ja. Grönt är med. Rött är med. Lila är med. Och orange, det är med. Väldigt imponerande. Det här betyder... Vi är bög. Yes! Vad skönt. Ni hade ju... Till slut, Edvin. Och Edvin och Tusse, ni hade ju också alla rätt, men ni missade grönt tyvärr. Riktigt bra Fy jobbat. fan, vad härligt. Jag bjuder på poäng. Och det är dags för boxarna. Poängställningen är alltså 7-7. Otroligt spännande. Men nu står hela 3 poäng på spel på endast ett sant eller falskt påstående. Ni väljer ert svar genom att en i laget ställer sig under antingen den blåa santboxen eller den rosa falskboxen. När man har valt en box så är den paxad och man får inte byta. En person per varje lag, så välj noggrant. Är ni med? Du är Okej, närmst. påståendet är alltså: det finns fler pensionärer än kor i Sverige. Sant eller falskt? Där tror jag att Edvin Ryding var först. Jarra! Tack
Fan också. Edvin, får du svära. ser lite besviken ut. Är du inte public trygg service. med ditt val? Nej, det var inte mitt val. Det här är ju ett val. Det är fruktansvärt. Tycker jag är vidrigt. Edvin Ryding, vad fick dig att ställa dig under falskt? Nej, men jag ser ju jättemånga kor i hagarna. Liksom. Jag, kan tänka, Men inte lika många. Ja, men, jag ser inga pensionärshagar någonstans. Jag tänker att Jag har jobbat inom vården. ja. Jag har sett saker. Det ska du veta. Okej, nu ska vi se vad det rätta svaret är. Nej, men nu blir jag jättenervös. Det är så. Nu kommer det. Du hade gjort! Grattis! 3 poäng och konfetti, 0 poäng och sågspån. Det finns alltså fler pensionärer än kor i Sverige. Och det är så här vi spelar boxarna. Är du glad? Jag är jätteglad. Jag är jätteglad. Vilken glädje jag känner. Nu går vi vidare. Wow, jag är så rädd. Jag är så rädd. Okej. En applåd! Ja, som vi såg var detta alltså sant. Och Carolina och Edvin plockar hem hela 3 poäng. Grattis! Men ingenting är ju avgjort för att nu är det upp till bevis. Snabba flödet. Ett slag i taget kommer ni att ställas mot ett flöde som består av både äkta och falska nyheter som har spridits på riktigt. Men frågan är, har det verkligen hänt? Och det gäller att trycka på sant eller falskt-knapparna så fort som möjligt. Och varje rätt svar ger 1 poäng. Och eftersom det är samma flöde för båda lagen har Edvin och Tusse fått på sig sina tjusiga bubblor så att de varken hör eller ser vad ni svarar. Jättefina. Wow. En applåd. Urtjusiga. Och det här, det är ju på tid så att det gäller att skynda på. Ja. Är ni redo? Ja. Ert snabba flöde, det börjar nu. Okej. Nu får jag levande kyckling, det tror jag är falskt. Ja. Det skulle kunna hända. Köttbullar, de är Ja. äckligt. Ja, men, ja. Falskt. Ja, men, ja. Jag hade velat visa. Ja. Bara USA accepterar monopolpengar. Falskt. Billie Eilish är ledsen för att hon inte är fattig. Ja, men det känns som men henne. ja, hon är det. Osar henne. Ja, hon är det. Osar Ja, Billy. det gör det. Lassberg är ett hot mot Billy. Ja, alltså verkligen. Ja, Men vadå? Nej. Ja. Men vadå? Jag Är inte det? Och det är väl vi alla? Ja, Han är i Gärsa. Men jag har investerat i Jönköping. Tony Svensson dumpad i motionsspår. Vad är motionsspår? Falskt. Jaha. Alltså i springspår. Ja. 6 år flög på 2000 meter. Och där är tiden Fan. ute. Stort tack! Nu ska vi se hur det går för Tusse och Edvin. Tusse och Edvin, er tid börjar nu. Det är falskt. Möbeljätte släpper ljus med köttbullar. sant. Ja, det låter väldigt... TV-kanalen... Jo, sant. Oh my god! Var i USA accepterar Nej. monopolpengar, eller? Nej. Varför? Kom igen. Billie Eilish är ledsen för att hon inte är fattig. Ja, förmodligen. Obviously. Förmodligen. Kolla på henne. Lasse Berghagen Ja! Nej. är ett hot Jo, det är han mot nog. miljön. Det är nog. Ja, det är du som får trycka. Melonmuseet i Jönköping. Tonvis med vattenmeloner dumpade i motionsspår. Falskt. Jönköping. Gud, det är säkert sant. 6-åring flög på 2000 meters höjd i hemgjord hem. Jo, eller? Tid. Nej, det kanske är så 1000 meter. Med tid. Chips. Och där är tiden ute. Stort Det låter tack! som att vi... Nu ska vi se vilka som blir kvällens stora segrare. Det här var alltså finalmomentet och jag måste säga jag är otroligt imponerad. Ni har varit fantastiskt duktiga och kunniga. Tack. Vilken koll ni har haft fram tills nu. Nej. Jo, för Tusse och Edvin, i snabba flödet plockar ni det hem hela 1 poäng. Nej, vilket... Åh gud, vilken skam! Och Det är inte den serien. Carolina och Edvin, ni plockade hem 0. Ja! Men detta gör
ändå att eftersom Carolina och Edvin låg i ledning så vinner de hela programmet med sina 10 poäng. Alltså, det är bäst. Fy fan vad roligt. Och grattis! Otroligt! Beskriv era känslor just nu. Ja, men det är bara glädje, ren Det var glädje. ren glädje. Ingen och det är ondska. alltså, nej, Ingen ondska, bara glädje. Nej. Ja. Ni har alla pensionärer där ute i Sverige. Ja, det har vi. Fantastiskt jobbat hörni, stort grattis! Vinst eller förlust, det här är ju en tävling och alla lag de kommer ju komma tillbaka för att fortsätta tävla om att ta hem hela kebabrullen. Och nästa vecka, ja då får jag få ett sällskap av det här goa gänget. Och det tycker jag är lite tråkigt att missa. Hej då, ta hand om varandra eller som Malala brukar säga, det finns inga dåliga väder, bara dåliga kläder. Puss!